Ja, du Jimmy, hur går det med affärerna? Ja, du vet, mina försäljningssiffror, de blir ju bara bättre och bättre, så ja, det ska nog gå bra där. Jo, jag hör du säger det, men med det sagt så är ju jag den största och bästa försäljaren här i det här landet, så till mina siffror lär du ju inte komma upp. Vakna upp, Magdalena, det är 2023, det är ingen som vill ha dina katter längre. Nej. Svenskarna vill ha en hund, va? Människans bästa vän sedan tusentals år. Något som får dem att känna sig trygga, va? Trygghet och tradition, det är viktigt. Men tamkatten har ju alla hundratals, tusentals år varit människans bästa vän. Jag vet, den gamla egyptierna hade ju katten som sin bästa vän. Ja, där hade den gott kunnat stanna, säger jag. Ja, dina katter, de kommer hit och äter upp våra svenska fåglar och förstör våra ekosystem. Nej, tackar vet jag mina hundar, va? De är så snälla, de skulle aldrig göra en fluga för det. Så lugn, det är bara lugn. Sitt plats. Du får nog hålla Ebba i kortshoppel, Jimmy. Ja. Hej! Jag skulle vilja ha ett husdjur. Kan ni hjälpa mig med det? Ja, alltså, absolut, kolla här på mina fina hundar, va? Lugna och trygga. En i taget, tack. Ja, vad har du här då? Jo, jag har ju den lilla Norsi här. Hon är lite Norsi, så att säga. Hon är inte så dyr heller. Men hon är lite rebellisk, eller lite ättrig skulle jag säga. En ättrig avisin är det. Ja, och sen här framme har vi något? Ja, här framme. Det här har vi alltså... Murre från Skogstibble. Jaha. En riktig liten slagskämpe har han varit i unga år. Men nu börjar han bli lite, ja, lite tröttare och lite lugnare, så att säga. Ja. Och här då, var vi? Ja, men här har vi ju lilla Märta, sist men inte minst. Hon är ju lite rebellisk. Hon är så söt. Och Bosse med också. Får jag lov att hålla henne? Ja, det går nog bra. Jag ska försöka. Nej, men Märta, har du limmat fast dig nu igen? Nej. Jag får känna. Nej, det går ju inte. Men vad gör du, Märta? Kan inte hålla på så här. Det är nog bara att hon är fastlimmad, tror jag. För min kusina hade en sån där norsk skogskatt en gång. Och Nyanko heter den. Och den rymde alltså hemifrån och tog sig hela vägen till deras sommarstuga i Norge. Oj. Ja, nej. Kom och kolla här på mina hundar istället. De kan man lita på. Okej, okay, ja, men det kanske är trevligt med en hund också. Jag vet, absolut. Vi kan börja. Jag kan presentera det här. Ja. Här har vi Ulf. Okej, okay, hej Ulf. Hej. En liten basset i sina bästa år. Ja. Sportig, men lugn och trygg. Det är viktigt. Ja, och så har vi Ebba här nere. Ja, en dalmatin med lite personlighet kan vi säga. Hon kan vara lite skällig emellanåt. Jag har ett trick jag brukar ta till här. Lugnt så, plats. Så får hon falukorv, vill hon. Då blir hon lugn och glad. Ja, så kom Johan här. Ja, sist men inte minst, Johan. En riktig mysfarbror. Han är lite stor, tycker jag. Ja, de brukar säga det, han är lite stor. Ja, härligt. Nej, nu vet jag inte. Vad är det som är trendigt? Ska man ha katt? Ska man ha hund? Självklart katter. Katten är människans bästa vän. Nej, jag vet inte riktigt om det stämmer. Faktum är att allt fler skaffar hund, va? Okay. Det är en hund svenskarna vill ha. Jimmy, jag ska berätta ett och annat för dig. Alla svenskar vill ju ha en katt. En katt är alltid katt. Ja, katt för sin hatt. I ett samhälle så fullt av fart och flärd.
behövs en stabil och trygg välfärd. Kom igen, alla ska med. En slö gammal hund är kul blott en stund, men det är allt för dum. En katt är smidig och skön och bra för miljön, och inte som de där. Här ligger en hund i graven. En liten hund, den skäller oftast mest. Men vill du ha något gjort, så är det en katt som är bäst. Ja, varför slösa tid och ha en lång debatt, när alla vet att du vill ha en katt? Ett lögnaktigt spel, allt de gör blir fel, de beslut som tas. Det är så dummi-dummi-dumma. Det Sverige ska ha för att må bra i en hund såklart. Åh, Jimmy, Jimmy, Jimmy. Så för all del, ta och skaffa dig en katt, men din framtid blir svart och full utav skatt. Men vill du ha en framtid som är trygg och sund, ska du ta och skaffa dig en hund. Alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en katt. Alla svenskar vill ju ha en hund. Alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en katt. Alla svenskar, alla svenskar vill ju ha en hund. Alla svenskar vill ju ha en hund.